Idag ska vi göra två extremt avancerade kemiska experiment. Testa inte det här hemma. Nej, jag bara skojar. Det här är två superlätta experiment som ni kommer kunna göra hemma i ert kök. Nu kör vi! Det första vi ska göra är en skumvulkan. Och det ni behöver är, det beror lite på vad ni blandar i för behållare, men jag kommer använda ungefär 3 skedar tvättmedel, 2 bikarbonat, karamellfärg och ättika. Nu blandar vi. Och så häller vi på ättikan. Det som hände här var att ättikan reagerade med bikarbonat. Och då bildas det en gas som heter koldioxid som säkert många av er har hört talas om. Och det är också koldioxid som gör att bakverk jäser och växer. Och då använder man oftast bikarbonat eller bakpulver. Så det var lite samma sak som det här. Det var lite som att baka kan man säga. Och så var det ju då tvättmedlet som gjorde att det blev ett sånt härligt skum. Och ja, nu är det dags för det andra experimentet. Jag ska bara hämta lite nya grejer. Nästa experiment är en lavalampa. Och det ni behöver nu, det är lite vatten som ni gärna får färga. Och matolja. Och om ni inte har blandat vatten och matolja innan så kommer ni få se något spännande. Det är nämligen så att det blir 2 olika lager. Och det som händer nu är att vattnet och oljan separerade. Och det här beror dels på att de har olika densitet. Oljan är lite lättare kan man säga. Men det är också för att de är 2 helt olika sorters vätskor. Oljan är organisk och vattnet är oorganiskt. Och sådana här vätskor de tycker inte om att blanda sig och därför separerade de. Och för att få igång den här lavalampan så tänkte jag lägga i en liten brustablett. Det som händer nu är att det återigen bildas koldioxid. Och eftersom koldioxid är en gas så är den ännu lättare. Vilket gör att den åker upp till ytan. Och då tar den med sig lite av vattnet på vägen och skjutsar upp det. Och när koldioxiden pyser ut, då blir vattnet tungt igen. Och det är det vi kan se åka tillbaka ner. Och eftersom de här vätskorna inte tycker om varandra så blir också vattnet så litet som det bara kan bli. För att ha så liten kontakt med oljan som möjligt. Och det är därför det blir såna här små kulor. Som ni ser så blev det inte en särskilt långvarig lavalampa. Men det är lite kul hur enkelt det är att göra så här effektfulla experiment. Och ni får jättegärna testa att variera hur mycket vatten ni har, hur mycket olja ni har, hur mycket tvättmedel ni använder. Och se vad ni tycker funkar bäst. Och medan ni gör det så ska vi förbereda morgondagens avsnitt. Så ses vi igen snart. Hej då!